Hej allihopa! Det är nu dags för er slutscreening för den här kursen. Och jag kan tyvärr inte vara med på grund av att jag är iväg och jobbar med ett eventbolag i Åre och Sälen i veckan. Jag tänkte däremot att jag skulle skicka en liten hälsning med ett par utvalda ord innan ni sätter igång. Jag har sett många av er arbeta hårt med det ni ska få presentera idag. Och jag känner igen känslan av att sitta där med förväntningar på reaktionerna ert arbete kommer att väcka. Oavsett vilka reaktionerna blir, ber jag er komma ihåg att det ni har gjort har varit ett test. Att misslyckas i ett test kan ibland vara nyttigare än att faktiskt lyckas. Kom ihåg att det är det ert lyckande eller misslyckande lär er som är det centrala med sådana här tester. Se nu till att dela med er av allt ni har lärt er och exponera er själva till fullo. Det är på så vis ni kommer att kunna se er själva och ert eget arbete ur ett konstruktivt perspektiv. Lyckas ni? Kanske vi ses i pisten inom en snar framtid och kan njuta av frukten av hårt arbete. Kör hårt nu!